Jag är ett väldigt stort fan av liksom just mobilvideo och den enklare videon. Och jag lärde mig av Anders Mildner som är så här journalist från Malmö att den genomsnittliga svenska presentatören buffrar i ungefär 2,5 minuter innan man faktiskt säger någonting som är av vikt. Och det blir bara en massa så här hygienplattityder. Så jag skippar det. Ni kan gå in och kolla på min LinkedIn om ni vill veta vem jag är och vad jag pysslar med. Och det jag ska prata om de närmaste 3 gångerna, det är det här: ljud, ljus och action. Och idag så ska vi prata om ljud. Och det är väldigt viktigt för att, eller, viktigt. Alltså det är ungefär 10 gånger viktigare än bild. Och det är lite ironiskt för att komma från en fotograf liksom. För hör vi inte vad folk säger så skiter vi och titta. Det är så enkelt. Det är nästan alla berättelser drivs framåt av talet. Det är liksom den här, vi har presentatörsrösten eller vi har den som blir intervjuad. Vi har, men talet är otroligt centralt i liksom berättandet. Och vi som människor, alltså vår fysiska varelse, är faktiskt så att vi reagerar på ljud före vi reagerar på bild. Och det är verkligen så här från savannentiden när vi stöper omkring. Det, en gren knäckte så vi bara... Vad var det där? Alltså det är en väldigt central del av vår överlevnadsinstinkt är ljud och hur vi hör. Så att vi är faktiskt väldigt känsliga för ljud. Så det här med att vara ljudtekniker, det kan vara det mest tröstlösa jobbet ever. Jag menar, rannsaka dig själv. När gick du senast fram till en ljudtekniker efter konserten och sa liksom, alltså det var så bra! Jag tänkte inte dugg på att du gjorde ditt jobb. Det gör man ju inte. Alltså bra ljud tänker du inte på. Det är bara behagligt. Dåligt ljud, ett litet störljud eller något liknande, det hugger man på direkt. En grumlig bild, liksom så här, ja, men det bara, så länge jag ser vad jag behöver se så är det good enough. Men så fort det är obekvämt i ljudet eller jag har svårt att höra, då bara, nej, det här kan jag inte titta på, det är skitstörigt. Och så därför är det liksom så här att, men våra instinkter är när vi ska börja med video, det är att vi kutar iväg och köper en kamera det första vi gör. Medan vad vi borde kanske köpa först, det är en bra mikrofon eller åtminstone börja fundera på hur kan jag, få en bra ljudupptagning? Det är lite lustigt här att det är ofta så att de som är, om man tittar på det nya medielandskapet, det är väldigt vanligt att de som jobbar med poddar går vidare och blir framgångsrika filmskapare, eller alltså jobbar med video. Men det är inte alls lika vanligt att framgångsrika fotografer går över och gör film. För att det är ett annat mindset och det är framförallt, det är väldigt otacksamt. Att göra bra ljud är ett krav, men man får inga belöningar för det. Så det jag ska prata om idag, i min slide här, det är egentligen, jag ska visa den interna micken på en kamera och varför man ska försöka undvika att använda den. Vad är dess styrka och svaghet? Jag ska prata lite grann om ljudmiljöer. För att det coola är att om jag väljer var jag spelar in så kan jag ge bättre förutsättningar för att få en bra ljudupptagning. Jag vill också påvisa skillnaden mellan in och ute och hårda och mjuka miljöer. Jag ska visa er min stora epiphany som egentligen jag kallar headset-tricket. Och det är hur, istället för att kuta iväg och köpa en dyr leksak eller en dyr mikrofon, hur man kan använda liksom sitt headset för att förändra och få bättre ljudupptagningar. Och jag är väldigt förtjust i det här att kunna vara opportunistisk. Att det ska vara så låga trösklar som möjligt, så att det ska vara så smidigt. För att, tro mig, jag är väl medveten om att det här att jobba med video, det är en materialsport utan dess like. Alltså golfare slänger i väggen jämte fotografer och filmare. Det är ingenting. Och ni som är hockeyföräldrar vet också det, att den där hockeytrunken, den är lätt jämfört med en kameraryggsäck. Men den här, den har man oftast med sig i fickan. Ett vanligt trådheadset som man får med. Och det här kan jag förändra förutsättningarna för min ljudupptagning enormt. Och på den noten så ska vi avrunda med att jag ska visa lite enkel mickteknik och vad jag kan använda den här till på ett smidigt sätt. Så att man inte tänker på att det är ett headset. Så för att sluta buffra
så har jag förberett här. Nu är min studio lite liten, så vi ställer den här typ där. Då borde ni se den. Ja, ni ser att den är i bild där, men jag hoppar bak. Så nu är vi faktiskt på mobilen. Och nu är vi på den inbyggda mikrofonen i mobilen. Och vi hoppar från liksom stor fet kamera till en iPhone. Ja, ljuset i bilden förändras och ni ser ganska stor skillnad jämfört med den där 50 000 kronors kameran som ni såg innan. Men det coola med att den här har jag ju alltid med mig. Och bara tänk på hur ljudet förändras nu. Nu går jag in, nu är jag på en armlängds avstånd. Ni ser mitt finger. Och det här är mitt, alltså min, om det är någonting jag vill att ni ska ta med er från idag, förutom hur viktigt det är med ljud. Alltså bara tänk på den här. Nu tittar jag in i kameran. Alltså jag tittar ju i ögonen på alla er som sitter och tittar på den här bilden. Alltså det här tycker jag är det absolut häftigaste med video. Det är att just nu sitter ni allihopa på första raden. Det är liksom så här, ja men det är upp till er vad ni gör med det, som alltid. Men det är ingen som är längst bak i klassrummet. Ni är allihopa på första raden. Men kolla här nu. Jag tittar i kameran. Nu flyttar jag min blick och tittar på mig själv istället på skärmen. Känner ni fortfarande, liksom, hur upplever ni skillnaden? Nu tittar jag på mig själv, alltså jag har flyttat min blick 3 centimeter. Och så tittar jag in i kameran. Här tittar jag ju dig i ögonen, för du tittar på skärmen. Här tittar jag på mig själv och är lite off. Men, ljudupptagningen. Nu är den interna micken i telefonen. Det är lite roligt, jag låtsas att jag petar dig på näsan nu. Lite roligt. Men, jag fortsätter prata och så går jag längst bak. För jag vill ha den där helbilden. Och nu är jag 3-4 meter bort från kameran. Jag borde vara jättelåg. Nu skriker jag dessutom. För att jag har det liksom instinktivt i mig. Så att om jag ska prata normal röst. Hej, mitt namn är Björn Falkvik. Jag är fotograf och jag bor i Hägersten. Det här är labbet, min lekstuga. Hör ni mig? Ja, ni hör mig, men ni hör mig inte särskilt. Och så fortsätter jag prata. Och så går jag närmare tillbaka till den här armlängdens avstånd. Och det borde, ljudmiljön borde förändras ett ordentligt. Nu försöker min mobil kompensera det här, för den autogainar ljudet. För att den är ganska smart, eller den försöker vara smart. Men här är det en ganska behaglig ljudmiljö. Eller ljudupptagning. Den är inte bra, men den är okej. Och det är, så mentalt, försök hålla den här bilden i, eller ljudbilden i huvudet. Men vi byter rum. Alltså, det här är det här rummet är byggt. Nu ska vi se hur det här går. Nu ska vi se om Shane skriker inifrån kontrollrummet. Funkar det? Outward camera. Funkar. Ja. Så ser jag er förresten. Där har vi den stora kameran. Och så ska vi slänga ner stativet. Här har vi vår bildproducent. Det jag ville visa att jag gick ut hit, det är liksom där, kolla på det här rummet. Jag har tagit vanligt IKEA-lakan, spänt upp på en träram, satt i taket ovanför den här spelplatsen. Det är 50 meter draperier som ligger runt och på golvet är en ryamatta. Här inne är all elektronik som låter avstängt. Och men bara skillnaden är, här vi går ut hit och så fortsätter jag prata och så ska jag svänga kameran här och så ska jag ställa ner stativet. Nej. Kom igen. Nu är vi i en lite alltså det här är fortfarande en ganska bra ljudmiljö för att det är många brutna ytor. Det är liksom massa prylar som splittrar ljudet så man inte får så mycket eko. Men det är fortfarande det är en betydligt mycket hårdare ljudmiljö än det är inne i studiodelen. Och det är bara, här uppe är det liksom ingen dämpning i taket. Det är ingen stor matta på golvet. Och det är bara, när jag lyssnar så hör jag att det är eko här inne. I jämförelse med när vi är inne. Jag fortsätter prata och så går vi in och ställer oss i ljudfällan.
Och så fortsätter jag prata. Här försvinner ekot direkt. Alltså det är fortfarande, man luras lätt av ljudvolymen i en upptagning. Men det är fortfarande den här klarheten i ljudet som blir när du slipper ekot. Så det här är liksom så här, min poäng med det här. Ni väljer ju var ni spelar in en film. Så att då, även fast man kanske inte har den där oändliga massa prylarna, vilket jag också inte vill att ni ska springa iväg och köpa nu, utan jag vill att ni ska tänka på det här. Hur kan jag styra, kontrollera situationen, mitt val av plats, för att förbättra mina förutsättningar för att göra en bra film? Och då är det ju liksom så här, i ett fall är det ju att kanske inte vara i en miljö med massa glas, betong, hårda ytor som, där man får de här studseffekterna i ekot, så gör att jag kanske klarar mig med bara en mobil, en liten sån här klämma. Och i det här fallet, jag använder ett mixstativ som heter det, för att det är mindre fot, liksom, lättare att bära runt på. Så att val av inspelningsplats är en väldigt stor faktor. Men bara, nu är vi inomhus. Här inne är det väldigt lite susande ljud och brus. Vad händer om vi går ut? Vad händer med ljudupptagningen? Så nu får ni följa med mig. Ska jag bara fixa stativet här. Det är lite grann, gå med ett stativ är alltid smärtsamt. Men igen, armlängds avstånd. Samma förutsättningar i fysiken. Det här med att den viktigaste faktorn i ljudupptagning är avståndet mellan ljudkällan och mikrofonen. Nu är vi på armlängds avstånd. I mitt fall är det ungefär 70-80 cm. Om jag går ut och fortsätter prata till den här helbilden. Nu ser ni mina fötter. Och nu borde jag knappt höras. Om jag istället fortsätter prata, går vidare, samma ljudnivå. Och så kommer jag in på den här tajta bilden. Det är inte en ljudgrej, men jag vill bara nämna det här. Att vi har en instinkt att vilja få in mer i en bild. Det är därför jag liksom visar det här med helbilden som ett varnande exempel. Men när en människa är i bild och den pratar till kameran, då är det egentligen det här är det vi är intresserade av. Det här tillför till historien. Så jag menar, i den här situationen att jag pratar till er, jag är er ciceron, er vägledare i den här berättelsen. Nu har vi lite störljud här i bakgrunden för det kommer en bil. Och instinkten i mig, jag borde ju ha pratat och ni skulle höra där hur det stör ljudupptagningen. Men istället så slutar jag ju prata, väldigt opedagogiskt om mig. Men i den här situationen då, det är ju liksom just det här med ansiktsmimiken. Alltså att jag borde skaffat ett längre stativ känner jag nu, så jag kan stå rakt. Men det kan jag inte. Men i alla fall, ögonen. Vi vill se ögonen på den som pratar, vi vill se ansiktsmimiken. Men som bonus i det här så minskar ju också avståndet mellan mig och mikrofonen. Blir ju kortare. Och då får jag en bättre ljudupptagning. Men jag ska se om jag hittar en ställe så att jag kan stå lite bekvämare och inte behöver böja mig lika mycket. Nu vill jag visa det här med headset-tricket. Och jag hör ju inte er alls nu, för nu har jag ju gått ut, så jag har ju gått bort från skärmen. Förut när vi var inne i studion, då tar vi upp ljudet på den här lilla myggan som jag har här, som är trådlös. Men headset. Och så ska jag dra ur den här. Och så sätter jag i den. Och så kollar jag ner på tjejen för att se om hör du mig. Jag får en tumme upp. Bra när man har en headset. Nu är det liksom headset-micken som är aktiv. Så för att få en handmick, en intervjumick, så samlar jag helt enkelt in extra bonussladdarna här. Och så har jag en handmick. En givet sig en handmick med en ganska kort kabel. Men ändå en handmick som gör att jag kan kontrollera min ljudupptagning. Så att om jag hade en intervjusituation här, då hade jag ju liksom... Och jag styr, jag avgränsar ljudupptagningen. Och det jag vill att ni ska tänka på här är ju egentligen, vad händer med ljudet runt omkring? Om vi plockar ut den här ett ögonblick och så fortsätter jag prata. Jag fortsätter prata för pratandets skull. Och det borde bli ett ganska
diffusare ljud, oklart och lägre volym på mig. Tillbaka till headsetet och jag fortsätter prata, sätter i den. Kollar med tjejen att jag fortfarande har ljudupptagning på micken och ja, alltså det borde bli behagligare. Lättare att höra vad jag säger jämfört med när jag är på den interna micken. Det jag, och, så att det är egentligen headset, ett trådat headset är vad en handmick är egentligen. Dessutom, det coola med just headsetmikrofoner, det är att de är ju gjorda för att ha en ljudupptagning, en avgränsad ljudupptagning till det här. Och det är precis vad en sån här 7000 kroners Sennheiser handmick också gör. En avgränsad ljudupptagning. Vad jag gillar, som jag är en sån här gestikulerande jävel som inte kan hålla händerna i styr. Voila! Jag har fått en trådmygga. Jag har händerna fria, jag kan prata, jag kan stå ganska nära här så att jag får en bra komposition. Det som syns bakom mig i bilden kompletterar till min berättelse. Välkommen till Stockholms södra förorter, Hägersten. Pärlan. Vi har också E4 lite grann i bakgrunden där. Men när man intervjuar någon, ska jag bara ta mig ner för trappen. Justerar vi in, det här har inte jag berättat för tjejen att jag tänker göra, så att hon får en överraskning. Ska vi justera in den här bilden här? Jag ska börja komponera ihop bilden här så att jag får en snygg pratbubbla framför dig. Så där. Oj, oj, oj. Så, god mic-teknik. Så nu står jag här bredvid, jag står på knä bredvid kameran här och så har jag micken här. När man intervjuar någon så på oss själva har vi en tendens att ha micken väldigt, väldigt nära. Medan på andra människor så är det lite obekvämt. Vi vill inte vara där uppe. Nej, precis. Så då har vi en tendens att göra vad för någonting? Att intervjua folk skrev. Ja, varför är det så intressant? Jag vet inte, men det är oavsett om man har en väldigt dyr telefon. Jag hör mig själv i tredje här, jag kan inte så. Det är lite fördröjning så det blir förvirrande. Men antingen om man har en väldigt dyr mikrofon, så ser man ofta att folk liksom sänker mikrofonen nästan i skrevhöjd på den man intervjuar och så håller man jättenära på sig själv. Eller om man har ett headset, för att vi tycker det är lite obekvämt att sticka upp något i ansiktet på folk. Tror jag. Och det är ju det. Man ser ju också väldigt ofta hur folk ryggar bort när man vet det kommer och säljer mikrofonen. Så bara, vad tycker du? Jag vet inte. Ja. Det är inte så bra. Så att, men vad är bra mic-teknik då? Inte upp i näsan. Det ser lite dåligt ut. Man får också upp väldigt mycket puffljud. Utan jag skulle säga ungefär där. Under hakan. Under hakan. Mm. Samma sak när man har en stor mikrofon med puffskydd, då vill man inte heller ha det i ansiktet. Nu ser jag att vore det snyggt om Björn presenterar, de skriver saker i chatten, men vi får kolla på det sen. Men det var egentligen det om mic-teknik och jag ska bara dubbelkolla min fusklapp här. Headset-tricket, mic-teknik, avståndet mellan micken, ljudmiljöer, mjuka och hårda. Och tjejen? Ja. Så det var det rent tekniska om ljudupptagningar. Det jag tänkte spendera mina sista minuter med här. Det är varför jag tycker video är fräckt. Och det här är egentligen argument för er lite grann. Vilka möjligheter man har. Och först och främst det uppenbara. Ta med folk dit de inte kan komma. Det är alltså det coola med video eller livesändning är ju det att just nu har jag ju alla er, hur många ni nu är, 50-70 stycken, med mig här i labbet. I det här lilla cykelförrådet i Hägersten. Det tycker jag är ashäftigt. Alltså jag kan inte understryka hur häftigt jag tycker det är. Alltså, för ni är ju här med mig. Jag har ju eran uppmärksamhet just nu, hoppas jag i alla fall. Och det är ju det som är grejen. Välkommen till uppmärksamhetsekonomin. Allting vi gör står och faller med vår förmåga att fånga, bibehålla och öka eller fördjupa folks uppmärksamhet.
Och just nu har jag ju alla er med mig här. Och det tycker jag är asfett med video. Var än ni är i Sverige så är ni just nu mentalt här. Mobilvideo är en otroligt bra plantskola för att utveckla ditt berättande. Vi har tjatat storytelling i de senaste 10-15 åren liksom. Men det är väldigt få som där på lätten har ramlat ner att webben är inte samma sak som tv och film. Vi kan göra andra saker. Vi kan göra mer på webben än vi kan i tv och film. Det är min punkt 5, men den går in i det här att ja, men vi har en möjlighet just nu att utveckla någonting nytt. Hur berättar vi historier på webben? Hur kan vi fördjupa eller utveckla vår pedagogik? Hur kan vi ta med folk dit de inte kan komma? Nu kan de ju inte komma för att det är corona. Men tänk, det finns så mycket mer på de ställen ni jobbar. Bara här i magasinen, i de här platserna ute i skogen. Ja, men ta med folk dit de inte kan komma. Och berätta historien på det sättet. Det är oändliga möjligheter. Video kan kommunicera så mycket mer än andra medier. Och då tänker jag framförallt jämföra med till exempel text. För det enda som saknas ut. Ni kan inte lukta på mig och ni kan inte ta på mig. Och där är väl där video fallerar i förhållande till köttet. Liksom. Punkt 4 är också en ganska häftig grej. Alltså, video kan berätta en historia över längre tid. Alltså, vi kan effektivisera berättandet genom att vi spelar in saker och sen hoppar vi i olika steg. Och det är ju både liksom ur ett... Alltså det blir så många exempel så jag kommer inte på någonting som är rimligt eftersom ni kommer från så olika, många olika tillstånd. Men i min värld, jag älskar ju timelapse. Just nu håller jag på att göra en timelapse. Det innebär att jag tar en bild var 14 minut i Henrik Stahls reningsverk. Över renoveringen av det. Och renoveringen av en bassäng tar 3 år. Som jag kan trycka ihop till 3 minuter. Där man ser liksom hur den här renoveringen växer fram och hur det går från smutsigt, fult och gammalt till new, shiny och modernt på 3 minuter. Men det är ingen, de flesta människor kan liksom inte greppa det här. 3 år! Ja, men för er som jobbar på historiska museer och sånt, 3 år är ju ingen tid alls. Det är ju inte ens en fis på horisonten. Men inte ens det kan folk greppa för att det är för lång tid. Så tänk er då liksom så här, när man börjar prata om de här sakerna som ja, men samhällsutveckling eller teknisk utveckling över tid och så vidare och så vidare. Det blir ju jättelånga tidshorisonter. Mycket mer än 3 år. Så det här är varför jag tycker video är fräckt. Och det vill jag egentligen bara dela med mig av för att ni skulle få lite argument för varför ska ni lägga er tid. För då kommer vi in på min sista slide. Och det är liksom så här, vad är mitt mål med det här? Ja, men först och främst, jag vill inspirera er till att börja testa, experimentera, hitta ert berättande. Er berättarstil. För att man ska inte glömma att det här är en process. Alltså att jobba med rörlig bild som berättarmedium. Det är ingen som är bra på det från början. Det är som ett nytt språk. Man bestämmer sig för att lära sig franska. Sen tragglar man med det i 10 år eller 10 000 timmar. Sen pratar man dålig franska. I alla fall i mitt fall. Väldigt dålig faktiskt. men det här är också att bli bekväm framför kameran. Jag tror väldigt mycket på det här att man ska inte begära av andra någonting man inte kan göra själv. Att vara producent är typ... Det är jättelätt att säga åt andra människor vad de ska göra. Det är inte lika lätt att göra det själv. Och särskilt inte när det här att stå framför en kamera. Att fånga folks... Jag vet ju att ni sitter där och tittar. Jag ser ju det i zoomgränssnittet på den här skärmen jag har under. Men när jag tittar in det här, jag lägger ju blicken på det hela svarta hålet på kameran. Och jag får ju ingen feedback alls från det. Och det kräver lite vana att komma över den här. För att vi är ganska vana vid köttet. Även om man är en van presentatör, man är en van talare, man är en estradör. Så är det ju liksom det här att jag får ju feedback av min publik. Hade ni suttit här i köttet och ni hade suttit här och sett skitsura ut. Då hade ni ju berättat för mig att ni inte håller med. Att ni inte tror på vad jag berättar. Däremot hade ni suttit där och bara... Då är jag bara, safe. Jag är cool. Det var ju liksom varit hur bra som helst. Men jag får ju inte den feedbacken just nu. Måste jag, i det här tillståndet jag är just nu, då måste jag bara lita på mig själv. Att jag tror på det jag berättar. Jag är trygg i det här. Jag vet att det inte...
Det här är självklart. Tror mig, det hjälper att ha ett stort ego, men man vänjer sig också vid situationen. Och det är ju här man måste öva både i det här att bli bekväm men och att sluta tänka på tekniken. Att man istället berättar på, eller istället tänker på vad, inte bara vad jag berättar, utan hur berättar jag? Hur förmedlar jag det jag försöker säga till er just nu? Och så skruvar jag in det i någonstans i ett mittemellanläge som jag vet att okej, det här kommer funka. Det här är safe. Och därför måste jag också tänka på, vem pratar jag till? Och hur förmedlar jag det här? Så det är inte bara vad jag säger, det är hur jag säger det. Och för att kunna komma till den punkten, då måste jag bli bekväm i det här med tekniken. För det är första dörrstoppet, det är första tröskeln. Första betongsuggan. Men jag vill också att ni ska börja tänka på vad är film. Inte tänka långfilmsproduktion. Utan jag vill att ni tänker på vilken ansträngning lägger ni ner. Punkt 3. Att du gör en film som bara tar 15 minuter från idé till färdigt publicerad film. Vad kan du göra på 15 minuter? Och sen att du håller dig inom det. Att du inte börjar lägga till en massa grejer och göra komplexare, svårare ansträngning. Så att du helt plötsligt upp att det tar 3 veckor och göra en film som lever 1 dygn. Däremot 15 minuter per dag, ja men fine. Det kan jag slänga på det. För att den här filmen kommer bara leva tills imorgon. För då gör jag en ny film. Och då trycker jag ju ner min egen film i flödet. Det finns long tail. Alltså på nätet, vi har det här över tid. Vi kan ta med folk i både tid och rum. Och det gör ju att en film är ju en ny film när du hittar den. Inte när jag publicerar den. Så om du snubblar över en film jag gjorde för 2 år sedan, då är den ju ny för dig och har ett värde. Och har jag ett aktivt digitalt fotoavtryck så har jag ju det här kontinuiteten. Och i ert fall då som skolpedagoger, jag kan tänka mig att ni har gjort samma dragningar väldigt många gånger. För olika skolklasser. Gör ni det här dokumenterat digitalt på det här sättet så kan ni ju göra nya filmer. Fler filmer, därmed öka vad ni tillgängliggör. Istället för att bara repetera. Personligen tycker jag det är skittråkigt att göra samma grej om och om igen. Då kan jag ju lika gärna jobba på en fabrik liksom och stå där och stampa mina... Jobba Volvo på bandet liksom. Jobba bandet på Volvo. Inget ont om Göteborg. Det där blev för internt. Tjejen är från Ulricehamn, det är nästan Göteborg. Jag är från Värmland. Long story. Vi lämnar den. Punkt 4. Att du får fler verktyg i verktygslådan som underlättar ditt arbete även efter coronakrisen. Alltså, det här är en möjlighet. Alltså, det här kaoset som är i hela världen just nu är en fantastisk möjlighet just för oss att ändra våra vanor. Det gamla sättet vi gjorde saker och ting på är nödvändigtvis inte det bästa just nu. Och det kanske inte är det bästa i framtiden. Så att ha den här möjligheten att få experimentera, att få testa, hitta något sätt som passar just dig och din vardag och underlättar din arbetsbelastning. För att det är, jag tror, 5:an där, sharing is caring. Alltså det finns ingen bättre, finare present att ge någon än kunskap. Och det är det jag tycker är en pedagogs faktiska uppdrag. Det är ju att ge och dela med sig av kunskap. Så sharing is caring. Jag ska fan med tatuera det. Och sen det här som jag nämnde tidigare, sista punkten. Ge dig möjligheten att förstora ditt rum och sätta alla på första raden. För det är det. Jag vet att några av er kommer från jättestora institutioner. Andra av er från små. Men ur ett globalt perspektiv så är alla rum små. Men däremot om vi kan tillgängliggöra kunskap, erfarenhet, insikter på en global nivå eller ens en nationell nivå så har vi en otrolig seger. Det här är, alltså, det är ju ett pussel. Alltså, vi hakar ju väldigt ofta upp oss på det här med tekniken. Och det är, men jag har hållit, era frågor är väldigt i linje med det jag har fått de senaste 20 gångerna jag har haft... liksom workshops i det här. Så att det är just det här, ja men den där gröna ploppen där med tekniken, för att den är så på av. Vi beter oss lite grann som det här
bandet som, eller det här gänget som vill starta ett band, men vi kan inte starta ett band för vi inte har en lokal liksom. Och lite grann samma förhållning har liksom det här med att man vill jobba med video och rörlig bild till teknik. Så att knee-jerk-instinkten är ju att kuta iväg och köpa en massa prylar. Men som sagt, man ökar komplexiteten, man ökar risken för att saker och ting går på röven. Så att jag är en väldigt stark förespråkare för att man ska hålla det så enkelt som bara går. Och framförallt då med argumentet att man ska kunna vara opportunistisk. Det är därför jag blev så förtjust i det med mobilvideo och headset. För att jag kan göra det mesta med de grejerna. Jag behöver inte, för att jag styr, är jag producent, då styr jag situationen. Och då är det mer en fråga om hur kreativ är jag? Hur lösningsorienterad är jag? Vad kan jag göra med de här begränsade medlen? Hur kan jag, och min inställning har ju varit, hur kan jag göra mer med mindre? Men det här är lite roligt. Det här är grymt förenklat. Men de här 6 pusselbitarna är egentligen det jag tycker att det krävs för att det ska bli en film. Och det är saker man ska tänka. Jag har lite annorlunda ordning här. Jag börjar ofta att tänka på, min första fråga är paketering. Var ska vi publicera den här filmen? För att publiceringsplattformen sätter förutsättningarna för vår berättarteknik. Och då ska vi ju optimera vår berättande för plattformen. Så att vi får de bästa förutsättningarna. Det är väldigt dumt att jobba mot publiceringsplattformens förutsättningar. Det är lite grann som att försöka överrösta solen i en motljusbild. Många har försökt, men det är väldigt sällan man lyckas. Men just när vi börjar prata, nästa grej på listan är hur ska vi berätta det här? I vilket format ska vi berätta? Och format är en kombination av innehåll, teknik och publicering. Senaste gången traditionell tv hittade på ett nytt format, det var när Robinson kom. Alltså Survivor då, som hette ett holländskt produktionsbolag som hittade på det ursprungligen. Det är senaste gången tv hittade på någonting nytt. Det var ganska länge sedan, vi pratade liksom så här tidigt 90-tal. Sen dess har inte tv levererat ett enda nytt format. Webben ger oss, vi har oändligt med hyllutrymme. Vi kan, hur långt är ett snöre när det kommer till liksom hur vi kan göra på webben i publicering? Och reglerna är verkligen inte satta. Vad är det? Och till att börja med, det här med att det skulle finnas en 3-minuters regel för video på nätet. Det är en skröna. Ledordet är, var inte tråkig. Alltså folks attention span är 3-4 sekunder, någonstans däremellan. Vi är till och med sämre attention span än guldfiskar nu. Och så att det här med att göra en film som är 3 minuter, om vår uppmärksamhet är 3-4 sekunder. Det är liksom så här, var inte tråkig. Det är först när du blir tråkig, det är då folk klickar bort och tröttnar. Så längden har ingen betydelse. Är du underhållande, bra, fångande, ja men då sitter ju folk kvar hur länge som helst. Varför tittar folk liksom Sagan om ringen, Director's Cut, 12 timmar för trilogin liksom? Och folk sitter och tittar om det. Är de galna? Det är ju mycket längre än 3 minuter. Anyway. Andra grejen här är karaktärer. Och det nämnde jag förut. Det är inte bara vad som sägs, det är hur du säger det. Menar du allvar? Tror du på det här? Finns det passion, engagemang, glöd? Kärlek? Men förmedla en känsla, och det är det vi gör med när vi har inlevelse, när vi bryr oss. Det kan ni säkert relatera till liksom just som skolpedagoger, liksom så här, när ni känner att fan, det här är ju, fan jag nu har feeling. Då får man ju med sig publiken, oavsett hur motsträviga de var innan. Liksom. Men när det är lite jävla anamma i det och det är passion. Däremot har man en dålig dag och är lite så här nyvaken. Nu säger Lars att 2 minuter! Jävla stress. Men karaktären är viktig. Och det är också för er egen del. Att utveckla sin karaktär. Att igen ha fler verktyg i verktygslådan. Att ha fler karaktärer att kunna plocka fram. Beroende på vilken publik jag pratar till. Det är liksom. Nu har ni liksom tekniker mot Björn. Men jag hade lika gärna kunnat ta på mig kostymen. Och kört businessbjörn. Jag kan också ha hippiebjörn. Som är liksom så här mer esoterisk och filosofisk. Och bara pratar i stora fluffiga saker. Och sen har vi ju Björn med benfickor och snickarbyxor. Då är det hantverkarbjörn liksom. Ja, men hur många karaktärer har du? Och vilken väljer du att plocka fram vid vilket tillfälle? Så inte bara vad utan också hur. Och det är med tonalitet som jag egentligen vill komma till där.
Sen kommer tekniken. För att beroende på vad jag har för förutsättningar i min paketering, vilken sorts story jag väljer att lyfta fram, beroende på vilken karaktär jag använder, då väljer jag min teknik. Så det är först punkt 4 på listan, kommer vi ner till teknik. Och tro mig, de där första 15 gångerna som jag sa att ni övar ju på alla de här 6 grejerna som teknikpusslet kräver. Både med karaktären, med formatet, med val av location. Vilken plats står jag på? För det, nu börjar vi komma in. Alltså de visar tvistar där, eller rätt sagt, jag tvistar om det. Vad kommer först i den här ordningen, tekniken eller locationen? Jag säger att de kommer samtidigt. För att beroende på vilken story jag vill ha så berättar det vilken plats jag behöver vara på. Men på samma gång får jag också ut vilken teknik behöver jag för att kunna berätta den här storyn. Så det blir lite triangeldrama där. För tekniken begränsas ju av platsen. Och sen sista steget då är ju postproduktion. Alltså det här är ju postproduktion, och då menar jag ju att klippa. Det ger oss ju möjligheten att lägga på lager ovanpå vår videoberättelse. Men också att destillera och effektivisera vårt flow. Alltså hur berättar vi historien i tempo. Och sen sista bilden. Samma 6 komponenter. Fast ur ett kvalitetsperspektiv. Alltså folk som vill göra jävligt för en tar ju och spelar. Ja, men det måste vara kvalitet. Ja, det måste vara bra kvalitet på det här. Alltså bra, det här med kvalitet, det är ett jävligt subjektivt begrepp. Vems kvalitet är det vi pratar om? Jag skulle vilja påstå att tittar man på grafen här så är det det bottensträcket. De som säger att det måste vara bra kvalitet, de säger egentligen, ja men det måste vara good enough. En minut. Så vad är good enough? Jo, vi kommer undan med det. Det duger. Och det är det vi ska satsa på. Och det är det vi behöver uppföra. Sen kommer vi upp i det här med verkningsgrad och high-end och superduper. Men nej, wow! Enda superduper produktionen Sverige gör varje år, det är liksom Schlagerfestivalen. Och den blev inställt. Och nu säger Göran, sluta! Nej, Lars säger, sluta! Men jag vill egentligen bara visa det här för att ni skulle få argument att liksom så här, när folk kommer och gnäller på er, för det kommer de alltid göra. Så är det liksom, ja, det var good enough. Det dög. Och det är det man behöver satsa på, för det är då man kan komma undan och fortsätta och göra nästa grej och lära sig och utvecklas. Och nu är jag klar!